Tack för suven, skogsanarkisten. Hej och välkomna till dagens stream. Jag har semifixat persiennerna med ett lakan. Det får duga så länge. Jag slipper det i alla fall. Det är sol. Vilket är typ 100% vad jag bryr mig om. Söta gud, hej. Jag håller på att laga mat så jag kommer springa lite fram och tillbaks. Men det är lugnt. Ska vi börja med? Vi börjar på Twitter som vi alla vet. Är min bread and butter. Ja, jag försökte faktiskt lösa det med fästena inuti. Men de verkar så dåliga så jag tror jag måste fixa nya och skruva dit. För att det är inte själva fästena som har gett med sig utan det är själva plasthakarna på själva persiennen som gett med sig. Vilket är, när plast blir gammalt så spricker det tydligen. Så det är det jag måste fixa. I alla fall, vi har en del grejer att gå igenom ikväll. Och vi kan väl börja med att det pussas i Japan. Tror jag. Hassan och Winmeth har pussats i Japan. Tycker det var kul. Du har samma problem i ett av dina köksfönster. Ja.
de där plastbitarna, det är inga problem för mig att få tag på det. Typ. Men det var bara det att när jag försökte sätta upp det så märkte jag att de spricker när jag försöker träda in fästena. Så att det är de som behöver bytas i alla fall. Så jag satte upp i lakan så länge tills jag fixat dem. Jag släpper in lite ljus också. Bara för att. Så de ser någonting. Det har hänt en del idag. Eller det har hänt en del hela veckan, hela helgen. Så hej Chili. Jag tänkte att vi kan göra en liten så här wrap-up av lite mindre nyheter först innan vi går in på de stora ämnena och innan jag ska äta. Det blir lättast så. Advokatsamfundet är givetvis under eld. Kunde man räkna ut med röven. Ja, fast jag gillar inte backlighting. Så jag kör lampan och sen mörklagt. Plus att jag ser skärmarna mycket bättre nu. Gud, vad fan. Ja. Fan, jag tror det är korpar. Ja. Ja, det kan jag säkert använda. Jag vet vad titeln säger. Vi ska prata lite om ubåtar. Lite om urangruvor. Och lite om ren skär miljöförstöring. Men jag tyckte att vi kan börja lite med, förutom att vi gick igenom att Hassan förutom att Hassan kysstes i Japan. Så advokatsamfundet har yttrat sig i det ärende. De har fått en remiss från. Vilket är kul. För det är en remiss gällande det här har jag aldrig fattat med Twitter hur det fungerar nu. Det trådar aldrig ordentligt. Gällande arbetsrättsinvandring. Och blir nu kritiserade för att de kritiserar saker som inte har med rättsliga grejer att göra. Vilket det absolut har. Nej till höjt försörjningskrav för arbetskraftsinvandring. Skriver då advokatsamfundet. Att det här inte skulle vara en rättslig fråga är det bara högeridioter som tycker. Jag är så trött på att högern inte den låser till. Men jag är så trött på att högern aldrig fattar vad lag och rätt är för någonting. De tror att lag och rätt är du gör något dumt och rätten sätter dit dig för det. Det är där de tror. Snygg reklam. Bra där. Bannad från Twitch direkt. Jag tror det är den här jävla idioten som... Nej, det var inte rätt idiot. Det var en annan idiot. Varför uttalar sig advokatsamfundet alls om detta om de inte har några juridiska synpunkter utan endast politiska sådana? Hej, Janano. Jag vet inte om ni vet vad juridik är eller hur det fungerar. Det är allra högsta grad politiskt. Okej? Juridik är att du står för det rätten liksom ska stå för. Förstår du vad jag menar? Så det är allra högsta grad. Dessutom advokatsamfundet i den här artikeln de svarar på en remiss
från regeringen, inte från riksdagen. Inte på att de bara går ut och säger någonting, utan på en remiss. Om högern någon gång lär sig om hur samhällskunskap eller hur samhället fungerar, då tror jag vi har problem på riktigt. Varför fungerar inte mina follower alerts? Jag måste gå in på Streamlabs. Kolla. Stream. Tack för subben, Befrieden. Uppskattar den väldigt mycket. Jag är jättelätt att manipulera. Launch. Mm. Det kanske funkar nu, vi får se. I alla fall. Så när man pratar om juridiska grejer och juridik och lag, det är allra högsta grad politiskt. Det är helt riktigt att ett samfund som advokatsamfundet har en åsikt om det, okej? Allting annat är orimligt. Jag ska gå och kolla min mat. Vi älskar dig trots att du är trasig kedlig. Ska vi se. Så det är ett gnäll man har idag. Ett annat gnäll man har idag är över Andrew Tate. Och jag är säker på att folk vet vem Andrew Tate är vid det här laget. Men han absolut kommer gå till rättegång för human trafficking och våldtäkt. Rumänska myndigheter har bestämt sig för att du kommer inte komma undan med det här, till lilla svin. Så det man har gjort är Andrew Tate charged with rape and human trafficking. Det här är BBC. So, controversial influencer Andrew Tate has been charged in Romania for rape, human trafficking, and forming an organized crime group to sexually exploit women. His brother Tristan and two associates also face charges. All have denied the allegations. The Tate brothers were first arrested in their Bucharest home in December. In March, they were moved from custody to house arrest following a ruling from a Romanian judge. Ja, jag tror han torskar på det. The indictment deposited with the Bucharest court says that the four defendants formed an organized criminal group in 2021 to commit human trafficking in Romania.
but also in other countries, including the US and the UK. It names 7 alleged victims who it says were recruited by the Tate brothers through false promises of love and marriage. The alleged victims were later taken into the buildings of the Ilfov County in Romania, where they were intimidated, placed under constant surveillance and control, and forced into debt, according to a statement to Romanian prosecutors. The defendants allegedly then forced the women to take part in pornography, which was later shared on social media. One defendant is accused of raping a woman twice in March in 2022, the statement said. The trial will not start immediately, and it is expected to take several years. God damn it. The media team for Tate Brothers said, while this news is undoubtedly predictable, we embrace the opportunity it presents to demonstrate their innocence and vindicate their reputation. Bullshit. It added to the indictment that it allows us to present a comprehensive body of evidence, diligently collected and prepared over time, which will undoubtedly substantiate the brothers' claims of innocence. There is also separate charges still under investigation, which could lead to a separate indictment, including money laundering and trafficking of minors. Resten är bara historia om Andrew Tate. Vi vet vem han är. Behöver inte gå igenom det. De tänker låsa in dem i 100 år typ. Ja. De tänker låsa in dem i 100 år. Han är rökt. Jag tror han är kär. Och ja, han är absolut pissat på landet som stat. Det är därför han går så hårt åt på honom. Hej katten. Har du det kul? Har du det roligt? Va? Har du det roligt? Så ja, absolut. Jag tror att Andrew Tate är rökt. Han tror inte det. Väldigt Andrew Tate av honom att inte tro det. Men jag tror han är rökt. Ska se. Just det, vi ska prata lite om ubåten Titanic. Jag vill bara att min mat ska bli klar, okej? Så vi kan sätta igång på riktigt. Under tiden kan vi köra lite lösa grejer. Vad händer mer? Jan Guillou. Socialdemokratiska nyheterna är bara om ABF som vanligt. Det är inget särskilt. Varför trendar Västerås? Ryssarna sprängde ubåten. Jag har en annan teori. Vad har hänt med den här ubåten? Vad ska du äta? Jag har gjort kycklingvingar. Så har jag marinerat lite skit. Och sen pasta till det. Tänkte att det var enkelt och bra. Så det var det jag tänkte äta idag.
Det är alldeles strax klart. Vi ska se vad det där är. Ta det lugnt. Jag kan inte ens få mina followers att fungera. Just det. Nej, den här artikeln är insane. Vi kan ta den här artikeln. Min kyckling behöver några minuter till. Arbetarbladet. Vet inte vad de håller på med. Har typ bara fuck it. Lugna ner er. Alla är lobbyister. Är publicerad då. Det tog inte många minuter efter Stefan Löfvens nya konsultuppdrag innan det blev känt att helvetet bröt lös. Jag inom en liten del av arbetarrörelsen då som förmodligen själva aldrig försökt påverka en samhällsfråga eller. Föreningslivet är en tradition utbrett i Sverige. Räck upp handen den som inte lyft sin organisations bästa i något sammanhang. Mejla att en kommunpolitiker om att det behövs en bättre gräsplan för fotbollsklubben. Eller snacka med grannen om att det fattas mötesplatser för unga. Påverkansarbete i det lilla och det stora pågår hela tiden. Så ska en välmående demokrati fungera. Det ingår i alla politikers uppdrag att regelbundet träffa civilsamhället och näringsfamilj. Hur ska det annars få reda på verklighetens utmaningar för vanligt folk? Bara så att de kan få inblick och hitta lösningar på samhällsproblemen. Lobbyist betyder enligt Wikipedia politisk påtryckning. Enligt Wikipedia lobbyist betyder enligt Wikipedia politiskt påtryckningsarbete. Företrädare för intressegrupper framför sina åsikter till makthavare. Det kan vara en förtroendevald, en anställd eller en konsult som fått uppdraget att driva en särskild fråga. Andra begrepp för samma sak är public affairs och samhällskontakter. Så lugn alla ni är gnutta mer äkta och lite finare sossar. Även ni är på påverkansbranschen, inte minst nu med alla era sura inlägg. Alla är lobbyister och det är bra. Nej, det är inte bra. Rädda Barnen vill förstås förbättra lagstiftningen för barns rättigheter. Gott så. Läkaren och lobbyisten Staffan Bergström syntes nyligen mycket i media med sin viktigaste fråga, rätt till dödshjälp. Let her cook. Okay, socialist wine. Hi, let her cook. Men frågeställningen hade han framgångsrikt fått in i samhällsdebatten. Stefan Löfven säger att han själv saknar industrin, inte så konstigt eftersom han ägnat större delen av sitt liv åt det och redan som fackligt ordförande förstås hade kontakt med arbetsgivarsidan. På byrån Rud Petersen är han numera rådgivare med unika erfarenheter. Det kommer hjälpa näringslivet att förstå den politiska arenan. But fuck off. Kritikerna skriker sig hesa av ilska och är extra arga på att han dessutom får betalt. Lön för arbete brukar vara det normala. Men det sker på PR-byråer är det av någon anledning skamligt. Ja, det är det. Det är skamligt. Löfven är definitivt inte den första eller sista politiker ingen har sagt där, oavsett partifärg som går till byråvärlden. Där behövs en bred förankring med olika bakgrunder. Lustigt att bara en syns. Tjejlig kan snälla köra med pedost. I ett litet land som Sverige är det naturligt att samhällsintresserade personer växlar mellan politiska uppdrag och ett arbete för ideella organisationer eller näringslivet. Det är inte alls som du är socialist. Du går inte till näringslivet. Hej då Erik, tack så jävla mycket för din sal. 3 månader. Men med det sagt är det rätt och rimligt med karantänsregler.
Det är klart man inte kan vara statsråd med ansvar för infrastruktur ena dagen och några timmar senare hjälpa företaget MTRX. Det måste gå en tid emellan. Jaha. EU-parlamentarikerna är förebilder då de redovisar vilka lobbyister de träffar. Där finns det möten till exempel SPAT, TikTok och Naturskyddsföreningen med. Alla organisationer och företag är listade på samma sätt. Ingen bättre, finare eller fulare än någon annan. Ni som rasar över Stefan Löfvens nya deltidsjobb, tänk till lite. Hans arbete leder i längden till stärkt svensk industri, vilket i sin tur bidrar till en bättre välfärd. Är det så fel? Det här är bara saker hon har hittat på. Det finns ingenting som säger att det här är sant. Det finns noll som säger att det här faktiskt är en grej. El Maco är gott. Den här artikeln är i bästa fall, jag skulle kalla den för cope. Det här är någon som copar, okej? Hon vet inte vad hon ska göra med det här. Hon är cope. Den är värd 100 spänn sist nu. Den brukar kosta 70, tror jag. Hela artikeln är cope. Eller hela insändaren är cope. Sossarna måste ta en good look på dem själva liksom. Titta på sig själva och inse så här. Vi är ett fakt som parti. Kommer så här, kolla maten. Mat. Ja, precis. Lite så tycker jag också. Och alltså, oavsett vad man tycker, det är klart att Stefan Löfven får skaffa sig ett jobb eller whatever. Men det är ganska äckligt vart det jobbet gick någonstans. Jag tror det snarare det är som är problemet. Förstår du vad jag menar? Inte så mycket att han har ett jobb. Verkar ha blivit helt okej. Det är lite pasta och kycklingvingar bara. Det är lugnt.
Hej Maggie Bowie. Ja, precis, alla andra gör det ju. Men man tänker liksom så här, lite ryggrad skadar ju inte. Du vet. Gör det inte. Tänker jag. Vågar man ta det här? Nej. Nej! Vi gör så här. Du har helt rätt, Shelly. Man borde ha reagerat redan då. Men, ska vi ta den här jävla ubåten? För det har hänt en grej. Världens sämsta ubåt har försvunnit. Så, vi drar det som ämnesskiljare. Världens sämsta ubåt har försvunnit. Ja, vi pratade vad som helst. Vi pratade om en ubåt som letar efter Titanic. Eller var nere vid Titanic. Det har försvunnit. Byggdes inte av Elon Musk. Byggdes av en annan galen biljonär. Ja, stämmer Socially Wine till viss del, men vissa ubåtar är mer konservburkar än vad andra är. Det här är ett sånt exempel, kan vi säga. Vi ska vi ska kolla på en video. Jag tänkte innan vi börjar med det roliga. Vi börjar med att kolla på en video. Inte den. Vi börjar med den här då. Det här är 9 News i Australien som rapporterar. Good evening. A race against time tonight to find a tourist sub that's vanished thousands of metres below the surface of the Atlantic Ocean, with 5 people, including a British billionaire and a teenager, on board. Its last location ping was directly above the wreck of the Titanic, which it had been exploring off the coast of Canada. A frantic search now underway for the vessel, with oxygen fast running out. The highest resolution footage of the Titanic's wreck captured by an OceanGate expedition. Tonight, that Titan submersible is at the centre of an urgent search, rescuers hoping to avoid a second tragedy. Our capability is limited to sonar buoys and listening for sounds. The high-stakes mission involving US and Canadian ships and planes is unfolding in remote waters, 1,400 kilometres east of Cape Cod at a depth of almost 4 kilometres. The round trip was supposed to be 8 hours long. The submersible lost communications 1 hour and 45 minutes in. Yeah, There's really only 3 possibilities. Communication failure, but in those circumstances one would have expected the submarine to have surfaced by now. Some sort of failure that has left the crew on the bottom, or alternatively something catastrophic, like a flood, like a fire. The operator specialises in Titanic exploration and has carried out missions to the wreck for the last 2 years. Guests pay more than $365,000 for a chance to glimpse what's left of the world's most famous maritime disaster. We've had people who have mortgaged their home to come and do the trip. 5 people are on board, including the OceanGate CEO, Stockton Rush. Let's take a look at Titan. We have our control screen here. We want to document what the wreck is like now and also try to predict what it'll be like in the future. Paul-Henri Nargeolet, a former commander in the French Navy and leading Titanic historian,
one of Pakistan's richest men, Shahzada Dawood, and his 19-year-old son, as well as 58-year-old British aviation billionaire Hamish Harding, a known explorer who has travelled to space and holds 16 airspeed records as a jet pilot. He recently submerged to the Earth's lowest, deepest point, the Mariana Trench in the Pacific, almost 11 kilometres down. A very hostile environment. The pressure is phenomenal down there. When an American news outlet was on board the Titan submersible last year, it got lost for hours and had unorthodox controls. We run the whole thing with this game controller. Come on! Requiring a waiver outlining that the submersible was experimental, not approved by any regulatory body. And could result in physical injury, disability, emotional trauma, or death. This submarine goes much deeper than military submarines normally do. I hope for a miracle, but I don't think people ought to be holding out too much hope. These are the only photos of the team yesterday after dire winter conditions in the area this year. Hamish Harding posting online, a weather window has just opened up. We are going to attempt... Så det är en förare, någon annan, och sen är det 3 stycken som är betalande som sitter i den. Förlåt att jag äcklar mig just nu. A dive, the first Titanic mission for 2023. The vessel has 96 hours of oxygen. It's now been missing for more than 36. In the United States, Alison Petrowski, 9 News. Well, what do we know about the Titan submersible? Nu kommer de lite mer roliga detaljerna. Eller roliga, det är inte roligt. Men... While it was developed with the help from NASA and Boeing, it's an experimental vessel not approved by any Navy, and it goes where very few others can. Eddie Meyer explains. OceanGate's Titan is a rare thing, able to dive to 4 kilometres below the surface. The wreck of the Titanic sits at 3.8 kilometres deep. As it dives, light disappears at 1 kilometre, meaning anything below that is just pitch black. The sub itself is 6.7 metres long and can carry 5 people, a pilot, a content expert and 3 paying guests, with enough oxygen for 4 days. All are sealed inside the vessel by bolts applied from the outside, so even if it gets to the surface, there's no way to escape without a crew letting them out. So, what sort of vessel could reach the Titan? Among the deepest diving naval subs, Russia's Typhoon class, which can only get to 900 metres deep, while a US Los Angeles class sub has a maximum depth of between 700 and 900 metres. Special remote diving vehicles can go much deeper, beyond 4 kilometres, if they could reach Titan in time, and given all contact has been lost, if it can be located at all. The last successful deep-sea rescue was in 1973 off the coast of Ireland. That was at 480 metres down. This would be 8 times deeper. Eddie, thank you. Det finns mer med den här ubåten. Vi ska kolla lite på det. Man är rik. Du är dum i huvudet. Jag vill kolla om jag hittar trådar man. Så den här tråden är det. Så den här ubåten är dum i huvudet. Jag håller med henne. Det är väldigt synd om 19-åringen där. Alltså ingen av de här förtjänar att dö bara för det här beslutet. Men det faktum att en ubåt kan gå ner här bara för att de har pengar är stört. I regel så krävs det lite mer, tänker man. Det här är ett extremt djup. Alltså, folk bara, men fan, deras Titanic har väl alla varit? Nej,
Nej, vi har verkligen inte varit än. Har du blivit åtalad än? Nej. Tyvärr inte. Eller, tyvärr inte. Eller så här, jag är inte delgiven någonting. Exakt chili. Det var. Den här ubåten är lite speciell. För det är ingen riktig ubåt egentligen. Det är bara ett rör du sänks ner i. Vi ska kolla på den här videon. Vessel that has not been approved or certified by any regulatory body and could service. An experimental submersible vessel that has not been approved or certified by any regulatory body and could result in physical injury, disability, emotional trauma, or death. Where do I sign? Oh! Take your shoes off, that's customary. Okay. Wow. Inside, the sub has about as much room as a minivan. So this is not your grandfather's submersible. We only have one button, that's it. It should be like an elevator. You know, it shouldn't take a lot of skill. The Titan is the only 5-person sub in the world that can reach Titanic depths, 2.4 miles below the sea. It's also the only one with a toilet, sort of. And yet I couldn't help noticing how many pieces of this sub seemed improvised. We can use these off-the-shelf components. I got these from Camper World. We run the whole thing with this game controller. Come on! It seems like Den Logitech controller från 2004. Det behöver inte vara fel på den. Jesus, det är maskbåt. Ja, alltså den här ska inte få gå dit den går. Det jag säger det. Jag har på inget sätt sagt att den här kanalen behöver sympatisera med de här människorna. Det är folk med väldigt mycket pengar som vill störa en grav. Ja, det ser ut som att det är typ TVn ser dessutom som är rakt tagen ur typ ett Best Western hotell. Typ 22 000 Samsung eller något sånt. Jag ska bara kasta undan maten så kommer jag. Det ser lite ut som min första lägenhet. Det ser lite ut som Timbros förslag till lägenheter. Så där, jag satt på lite te också.
Xbox, Logitech, ja. Ja, så en grej som är sjuk med den här, det är att det går inte att öppna den här inifrån. Så även om de tar sig upp så behöver de ha folk på utsidan som plockar isär den åt dem. Du har inga bultar inifrån för att ta dig ut. Vilket är genius. Bara genius. För jag tänker att det du vill ha, förutom världens största gravkista, det är att du inte kan ta dig ut ur den. Så det fanns ingen nej, det finns bara, de har en emergency grej som tydligen gör att de kan föras till ytan. Men 4 dagar är den räknas syretala. De är inne på mer än, inte 4 dagar, men bra många timmar. De hade väl en ja. Och det bästa är att de gör det här utan någon form av klassning. Jag vet. Hur snabbt kan man stiga? Jag vet inte. Vem har byggt det? Wow, mycket frågor. Ju mer man lär som bygger, ju värre blir det. Ja, de som har byggt den är... vad heter de? Ocean Gate heter de som har byggt det. Ja, det är ett privat företag. Ocean Gate heter de. Ja, men en färdig, de har de har någon form av emergency grej. Jag kollade det där. Som gör att det skjuter upp sig till ytan. Men även när du är uppe på ytan så kan du inte ta dig ut. He added that because the passengers were sealed inside the vessel by bolts supplied from the outside, there is no way to escape even if you rise to the surface by yourself. You cannot get out of the sub without a crew outside letting you out. Det är så sinnessjuk produkt alltså. Nej, ingen GPS, ingen LOD vad jag vet. Jag tror att de själva kan typ spåra båten, men de har ju tappat signalen till den nu, så vad som än har hänt så kan de inte göra det här längre. En 22-tums Samsung från Best Western. Fruktansvärt att vara i den här. Kan jag tänka mig. Ska fixa mitt te bara.
Och tack för alla subs and fatty earwig. Mina alerts funkar tydligen inte. Men tack så jättemycket för alltihop. En sak till som är lite rolig med den här. Jag ska säga det. Det var att det var en som sa till mig. Ska se om jag hittar den tweeten. Han sa till mig att rika människor använder riktiga ubåtar. Jag tror inte personen förstår hur långt ner Titanic ligger. Han bara, det här är säkert folk som har sparat ihop. Och rika människor använder riktiga ubåtar. Jag tror att det är en mängd rika idioter. Och jag hade rätt. Här har vi den jäveln. Med det seriöst. Jag vet inte. Den här resan kostar 2,5 miljoner svenska kronor. Du menar Peter Madsen? Ja, hans ubåt hade inte tagit ner sig på det här djupet. Peter Madsen som han tog ihjäl Kim. Anyways. Det var storyn om ubåten, tänker jag. Vi har ingenting mer på den just nu. För ubåten, de har inte hittat den än. Och jag vet inte om ni vet hur det funkar nere på havet när man söker efter någonting. Men vi kan veta en ganska exakt plats på en båt och ändå inte hitta vraket. Ja, Peter Madsens storyn är riktigt sjuk. Vi kan ta den någon dag. Precis. Tänkte vi avsluta streamen med det. Jag tror att någonting har gått fel och att båten mer eller mindre har gjort så här, fått kaviar-effekten och det bara split. Yep, squish. Titanic ligger 4 kilometer ner. 3,8 kilometer tror jag exakt. Det är långt ner. Det är ingenting du bara lägger i en metalltub och ska åka ner och kolla på. Hur tjockt det är. Jag vet inte hur tjockt det är. Men minsta effekt på röret är ju livsavgörande. De får plats 4 personer i röret. Så de säger att det är stort som en minivan. Du vet, media kan aldrig ge korrekta så här, mått att arbeta på.
Ja, det verkar ungefär vara något sånt, ja. Och så är det en tub, så verkar tuben i sig verkar vara helgjuten, och så har de 2 påbultade och påsvetsade ändarna. Ja, men det är väl som jag tänker att det är väl som min firmabuss. Alltså, den är inte mycket större än det. En av delarna tror jag är svetsad. Men den är bultad. Definitivt bultad. Det är så de får ut folk. De får bulta av båten. Jag har inte fått någon hittat en korrekt beskrivning exakt hur den är byggd. Så jag kan inte svara på det tyvärr. Men en del av dem är bultade, för de måste bulta av båten för att få ut folk. De kan inte gå in. Så när de går in så bultar de på ena sidan av båten. Förstår du vad jag menar? Eller tuben. Ja, jag tror det med. Kaviartubseffekten. Det bara så bara sup. Blev bara mos av det, tror jag. De försvann 1 timme och 40 minuter in i resan, som jag förstår det. Och då har de väl kommit ner så långt ändå. Får man väl anta. Typ. Jag är inte förvånad ett dugg. Det finns någonting med rika människor som bara, vi har en idiotgrej på gång och vi tänker genomföra den. Det kostar skitmycket att göra det här. Det är inte säkert för 5 jävla öre. Och nu gör vi det här och nu råkar vi illa ut. Så nu sätter vi in så mycket resurser på att rädda de här människorna att det är löjligt. Avispajarna, lite. Jag tänkte att vi lämnar båten. För att vi kan, det finns inga fler svar på det än. Jag är helt säker på att de kommer hitta den här båten. Delar av den i alla fall. Så går vi till det faktum att vi i Sverige vill börja bryta uran, tydligen. Så mitt i en brinnande klimatgris och pågående miljökatastrof så vill vi öppna urangruvor. Jag har aldrig hört något så fruktansvärt. Miljöministern vill se urangruvor i Sverige. Urangruvor är bland det mest instabila gruvämnet någonsin. De är välkända för läckage och välkända för olyckor. Och välkända för att folk dör, bara rent generellt. För det är uran. Jag vet, Maggie Bowie. Men vår nya miljöminister, Romina Pourmokhtari, som typ måste ha kirurgiskt tagit bort sin ryggrad. Jag tycker det är en bra idé. Behöver vi urangruvor om vi ska fortsätta med kärnkraft?
Jag tycker vi behöver det. Så får vi se hur vi arbetar med att genomföra det i praktiken. Och det finns ju exempelvis fall i Sverige där man bryter andra mineraler och så har man uran i den högen, men man får inte använda den till våra kärnkraftverk. Istället ska vi skicka svenska soldater som ska till Mali för att skydda den franska gruvan som ska utvinna det. What the fuck? Det är lite konstig logik. Ska vi klara av klimatomställningen, då behöver vi faktiskt också de här råvarorna. Men du vill gärna slippa importera från Kazakstan och Kanada och ha svenskt uran istället i våra kärnkraftverk? Jag tycker det är viktigt att man bryter alla de mineraler man behöver. Ekologiskt närproducerat uran. Så jävla dumt. Ja, men vi har alltså ett problem med uranet vi har är att det inte är tjänligt. På ett klokt och rättvist sätt, att man bryter med respekt för miljölagar och respekt för de som bor i krokarna och påverkas av det här. Och då är Sverige har Sverige goda förutsättningar att göra det. Ja, det tror inte jag. Din dumma jävel. Uranet Sverige har är inte tjänligt, okej? Det är för svagt. I stora delar vad jag har förstått av att när jag läste om det är att uranet är för svagt för att användas i kärnkraftverk. Sverige har EUs största tillgångar på uran, men grundämnet är förbjudet att bryta. Med nya satsningar på kärnkraftverk vill nu miljöministern ändra lagen. Lisa Norman, jag håller med. Jag håller med. Alltså vad är det här för konstig linje man har börjat gå och börja... Alltså jag har aldrig hört något så skräckinjagande som att vi mitt i denna kris ska börja bryta uran också. Det var som att... Det är klart Ebba är med och kommenterar. Alltså, så jag har inga problem med kärnkraften egentligen. Men jag vet inte riktigt. Snart kommer de med förslag så här, vi ska börja öppna asbestgruvor igen. Tack så mycket för prenumerationen du gav till Lisa Norman. En färdig earwig. Tack så jättemycket för det. Älskar ert stöd. Men kolla här. Uranbrytning i Sverige är lönlöst. Helt värdelöst. Ja, men det kommer snart. Vi ska börja bryta asbest igen. Det är billigt byggmaterial för våra nya billiga boenden som vi ska ha utan fönster. Nu ska vi se. Ja. Gräv inte upp Östergötland. Sluta nu. Fönster är kommunism, jag håller med. Ja, det är därför vi kör. Alltså kan jag säga, hade vi kunnat bryta uran själva, då hade vi gjort det. Alltså på tal om miljö, när vi är ändå inne på att börja bryta uran och folk börjar se åt oss och gräva upp Östergötland.
Jo, Lisa Nordman, det är exakt vad man gjorde. Gräv bort Stefan från Östergötland och placera honom något mer centralt. Det här är människor som tycker att det är för mycket funkisar att komma in i lägenheten och systemet är öppet till vilka regler vill de ha. Inga. De är ute efter, rent tekniskt sett. Jag är nog beredd att säga så här, mycket av vårt borgerliga styre och vår borgerliga tankesmedja är rakt av anarkokapitalister. Det är inte ens en redlig liksom borgerlighet längre. De är bara rakt av anarkokapitalister. Ankor. Det är ankor. Vi behöver inte kalla dem något annat heller. Fruktansvärda människor. Quacks. På tal om det, vi har fler miljöpolitiska åtgärder på gång i det långa landet lagom. Som kommer påverka oss. Sverige vill ta bort möjligheten att stämma staten. Sverige försöker ta bort en EU-lag som gör att klimataktivister kan dra staten inför rätta. Nu kritiseras det av flera miljöorganisationer. Vad bra det går. Vilket fantastiskt land vi är. Nu är inte hankorna här och försvarar sig. Nej, de borde skjuta. Jag menar... whatever. Just nu förhandlas EUs lag om att återställa natur. Sveriges mål är att avsluta förhandlingar medan landet är ordförande i EU, alltså senast den 13 juni. Lagen kallas Nature Restoration Law och är i en läckt förhandling av lagtexten av Sverige som ordförandeland strukit artikel 16. Den gör det obligatoriskt för alla medlemsländer att tillåta miljöorganisationer och personer som berörs av beslut att dra staten inför rätta ifall det gäller återställande av natur. Ja, jag håller med Lisa Nordman. Det verkar som att vi hatar Jönköping. Kollektivt bara avskyr bibelbältet. Jönköping had it coming. I alla fall. I Sverige pågår just nu mål där den ideella ungdomsorganisationen Aurora stämmer staten. De menar nämligen att dagens klimatpolitik är otillräcklig och kontraproduktiv. Artikel 16 är en viktig förstärkning av miljöorganisationers talerätt inom EU som är en central del i miljödemokrati. Tanken är att de som berörs ska få sin röster hörda. Det här vill Sverige då ta bort. Jo, det finns det garnstuta. Jönköping did 9/11. Skulle inte förvåna mig alls om det är sant. Jag väljer att tro på att det är sant att Jönköping gjorde 9/11. Vi har någonting vi kallar talerätt i svensk rätt. Det står om här. Där man kan gå till svensk domstol. Man kan dra organisationer inför svensk domstol. Jag vet inte om det gäller staten. Ministerrådet vill göra artikel 16 till en del av lagens förord där den förlorar sin juridiska tyngd. Det bekräftas i en revidering från 15 juni som GP har tagit del av. Hur reagerar du på när du såg det var överstruket? Jag blir orolig eftersom vi särskilt i Sverige har sett attacker på underminerar miljöorganisationers talerätt även på andra ställen. Alla sätt som miljöorganisationers talerätt försvagas bidrar till en väldigt farlig utveckling. Jo, det är en jävligt stor self-report. Jag tycker det också. Fan vad te är gott alltså. Mm.
Ska vi se. Jan Darpe, professor emeritus i miljörätt i Uppsala universitet, menar att det är vanligt att miljöorganisationers rätt att gå domstol ifrågasätt. Enligt honom är artikel 16 ändå inte avgörande eftersom miljöorganisationen i EU-rätten alltid ska ha en möjlighet, bla bla. Han tycker ändå att artikel 16 borde finnas med för att tvinga alla länder att ha den rätten. Jan Darpe tar Sverige som exempel. Det skulle helt klart och tydligt ha signalvärde, för då skulle man kunna känna sig tvingad att genomföra motsvarande bestämmelser i den svenska lagstiftningen. I ett öppet brev från flera miljöorganisationer till Sveriges regering och flera EU-ministrar kritiseras det svenska ordförandeskapet för att driva ändringen i lagtexten. Bland annat Aurora skriver under brevet. Det är naturligtvis anmärkningsvärt att ett ordförandeland agerar så under ordförandeperioden. Ordförandelandet förutsätts vara ganska neutralt i förhandlingarna. Ja, precis. Någonting vi har märkt nu i politiken är att vad än vår regering gör så har de rätt bara för att det inte är sossarna som gör det. Om sossarna gör någonting, då är det fel. Men om alla andra gör någonting, då är det inte fel. European Environmental Bureau, EEB, ett stort nätverk för miljöorganisationer, vill att lagen ska komma på plats så snart möjligt innan EU-valet nästa år. Samtidigt är Sergio Moras, policyansvarig på EEB, orolig för att den ska bli svagare på grund av tidspressen. Sverige vill avsluta förhandlingarna innan Spanien tar över som ordförandeland. Vi är mindre optimistiska än förut över att få en sån lag överhuvudtaget, eller oroliga för att den blir så försvagad att den inte ger något extra värde. Friheten att staten kan rövknulla dig när som helst, det är friheten de vill ha. Ida Edling menar att resultatet är avgörande för föreningar som har ROA och miljöjuristerna. Utan taleförrätten förlorar vi möjligheten att hålla miljöborna ansvariga i domstol. GP har vid upprepade tillfällen sökt klimat- och miljöministern Romina Pourmokhtari, men hon har inte svarat på våra frågor. Så som en seriös minister agerar. Vi ska bara acceptera det här. Vi som folk, vi ska bara acceptera det som händer just nu. Att svenska staten eller regeringen försöker underminera vår grundlag också. Absolut fantastiskt. En fattig Gary säger att folk luktar som en kattlåda. Vi behöver journalister med lite ryggrad. Det här går inte längre. Jag tycker inte det här går längre. Det går inte att ha en regering som inte svarar på frågor. De bara skiter i det. De luktar senapsskal. Okej. Okej. Ja, det var därför jag höll på att dö då. Ni hörde det inte från mig, nej. Det är lugnt. Ja, vi har ju märkt av att späckhuggare är väldigt bra på revolution. Kelly, det är okej. Jag hör dig.
Jag tycker också vi bör ta det här lite i beaktande. Efter kärnkraftssatsningarna, vilka då? Det har inte hänt. Det har inte hänt en kärnkraftssatsning i det här landet. Men jag tänkte som en belöning för att ni är här. Och sådär. Så tänkte jag vi ska kolla på en video jag inte kollar på. Det är video om arkeologi. Så ni får ta det som det är. Jag vill se den här videon. Så därför måste ni se den här videon. Den är 9 minuter lång. Och den är intressant. Och kanske inger lite andra känslor. Så se det som ögontvätt. Så vi ska kolla på videon av World of Antiquity. En kanal jag gillar. Som jag brukar sitta och långkolla på. Och den handlar om The Step Pyramid of Dödsrör. Så jag tänkte vi se när jag ska sätta igång text åt er. Så att ni... Shadley blir en Wendigo. jag low-key vill se det. Men jag tänkte vi kollar på den här. Som en avslutning idag. Så kör vi igen på typ torsdag. Mycket negativa nyheter idag. Så jag vill att vi ser på något fint. For regular videos on ancient cultures and forgotten civilizations, please subscribe. Dödsrör's stepped pyramid is the earliest known large-scale stone construction in history. Technically, it's not a pyramid. This is an actual pyramid, and buildings of this design in the ancient world are very rare. Egypt was the pioneer of pyramid building, but because we know this structure here represents a stage in the development towards Egyptian pyramid design, it is in fact a proto-pyramid, it has been commonly called a pyramid, or at least a stepped or step pyramid. But it really isn't a pyramid, at least not in the geometric sense. Why am I even saying this? Well, after this got called a step pyramid, people started calling similar buildings around the world step pyramids, even ones with more than 4 sides. In fact, nowadays, any building that is bigger on the bottom and smaller Tack för alla subs som har käften. on the top is often called a pyramid. And then some people have fun with this and suppose that all buildings that modern people call pyramids must be related to each other. Ja, det här är en faktiskt arkeolog. Det här är inte hon, den där galna tjejen. Nej. But the pyramids you will find in Egypt are unique to Egypt. It's so fantastic to be here and witness the beginning of pyramid design, right? This is maybe an embellished mastaba tomb, but it will lead to the true pyramid that we will see a little bit later. When we first walked out here and saw this, our jaws dit. just dropped, and I think it's hard to not be overwhelmed when you see it for the first time. Yeah, when you're standing in the presence of it, it seems more massive than when you see it on TV. It's incredible. Even the ancient Egyptians, you're thinking about like what they would think when they saw this. They'd never seen big buildings before, you know? Or the foreigners coming to visit here, they would have come to Egypt and just been completely overwhelmed. Tack så mycket, We are walking through the South Court, in which the king would have made formal appearances while still alive. He would, for example, have performed rituals of his Hebsed festival here. The festival, at least in later times, was celebrated once the king had reigned 30 years as a way to renew his powers. It doesn't look like Dödsrör reigned that long, so he may never have performed those rituals here. There are 2 pairs of these crescent-shaped stones in the court, and they are boundary markers representing Egypt's northern and southern borders. Later art
depicts the king of Egypt running Fan around vad them coolt Sunshine as måste. part of the Hebsed festival, apparently showing his control over the whole country. There's a smaller Hebsed court off to the right, which the king was expected to use during the afterlife to reenact the ritual and confirm his kingship for all eternity. Before Djoser's reign, the customary form of grave, even for kings, was the mastaba tomb. The deceased would be entombed in an underground complex, and then a rectangular covering made of mud bricks. Det här är någonting jag har tänkt på. De här byggnaderna finns det massor av. De pratar man inte så jättemycket om. Faktiskt. Men de finns det mängder av man kan åka och se. Would be constructed. Why Imhotep decided to do something different for his king is a mystery. But we do know that this proto-pyramid began as a square mastaba, except it was made of stone rather than mud bricks. Kommer aldrig But erkänna att det var then, aliens som when byggde Joseph's pyramiden. family wanted their tombs beside Tack. Djoser, Tack ändå. Imhotep lengthened the monument into a rectangular form in order to cover the shafts used for the family. Then Imhotep placed a smaller mastaba covering on top of that, another smaller one on top of that, and a third. Later he extended the structure outwards to make it larger and added 2 more steps. The proto-pyramid of Djoser, which was clad in polished limestone that glistened in the sun, making it look like gold, ended up being 204 feet 62 meters high. The earliest colossal stone structure in Egypt and the tallest building in the world at that time that we know of. Djoser not only put his own name on the monument, but he broke precedent and decided to honor Imhotep by having his name carved on the monument too. Perhaps this is what led to an Imhotep... Saddam Hussein låg i ett hål innan han dog, så jag tror att han ligger i ett hål idag också. Jag kommer ihåg det också, Socialist Warnag. cult that developed in later times. Imhotep! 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 Fy fan vad coolt att få gå ner i den. Låt mig ramla ner i ditt hål. Så jävla häftigt. Fan vad coolt. We are looking below the base of the pyramid. Remember, the early tombs were always below ground level, and that is Djoser's burial vault, encased in granite blocks. The sarcophagus of Djoser was inside of that. Yeah. Yeah, but inside the stone. The stone. Yeah. And you can see the double crown here. Mm-hmm. So it means his head was here and the leg on the other side. Ah, yes. The passageway to this chamber was sealed with a granite plug. Welcome to the tomb of Djoser. There are numerous passageways and rooms used for ceremonial purposes in the subterranean complex. They were adorned with fine reliefs and blue faience tiles, which were intended to mimic the matted curtains of the royal palace in Memphis. A maze was also incorporated into the design in an attempt to foil potential tomb robbers. It didn't work. Much was stolen from here, probably in ancient times. Even his mummy was taken. Jag hade också stulit en mumie om jag kunde. A large statue of Djoser was found which is now in the Cairo Museum. It is the oldest life-sized statue found so far in Egypt. All indications are that Djoser was the founder of the Old Kingdom. That is, he successfully united all of Egypt under his rule. He also appears to be the first king to have been worshipped as a god. There's a great deal of uncertainty about his ancestry, but it may be that he was the son of an earlier king
Kazakhemwy. Djoser had 2 daughters and no known sons. See those beams up there? Some of the original beams. The other side of Jaha. One of the more interesting Den får vara finds Indiana Jones, from the okay? tomb complex was a huge number of stone vessels, over 40,000 of them, which were in various shapes and forms and made of many different types of stone, such as limestone, slate, diorite, alabaster, and siltstone. And names of kings from before Djoser's time were found on them, kings of the first and second dynasties, Alltså as kolla, well as of apparent... inte för att vara sån. Jag tänker pausa videon lite här bara innan den är slut. Men grejen är så här, att skapa det här är branding. Den som har gjort den här graven, det vill säga Imhotep, för sin kung, det här är branding, okej? Det här är inget bullshit typ. Idag skrev jag en liten novellgrej. Det här är branding, okej? Really important non-royal persons. They were piled into the shafts. The bases, not the... Diorite, första gången jag hörde det namnet på stenen. Det var ju Ancient Aliens. Fuck you, emphatic. Persons. There is debate about why the vessels were put there. Some think they were originally stored by Kazakhemwy, and Djoser decided to give them a proper interment. Others think they were dumped into the shafts to prevent grave robbers from getting into the king's chamber. Men det beror på vilken del av... express disbelief. Okay. Alltså, vi känner till... Vi har som en... Fan, vänta, jag ska hämta en grej. Okej, nu ska jag förklara en grej för er. Jag har ett papper här. Finns säkert en käften garnstuta. Det var kul dock. Det var kul. Jag ska se, jag ska förstöra kameran lite. Vi gör sådär så länge. Så vi har... Avbryt. Vad händer? Oj. Windows ballar ur. Okej. I alla fall. Då ska vi se. Jag ska dra upp en grej.
Men vad är det som händer? Vad är det med tangentbordet? Men varje gång jag trycker på E